Så att om 10 år så ska det vara möjligt att finna i princip alla genetiska förändringar som orsak till sjukdom som beror på en förändring i arvsmassan i alla fall. De vanliga så att säga, ärftliga sjukdomarna som är de vanliga vi ser om neuromuskulära sjukdomar. Gendiagnostik, vad är det senaste nu som du kan rapportera om? Det senaste tycker jag är att vi står inför en skiljelinje nu från det som har varit van vid sedan kanske 10-tal år tillbaka att gå igenom väldigt långsamt gen för gen när det gäller att undersöka fel i generna till att nu stå inför möjligheten att analysera antingen paneler av många gener eller rent av hela arvsmassan på en och samma gång. Och det är en enormt snabb utveckling som har skett de sista åren där och där man på flera håll och kanter, även i Sverige, står nu inför att introducera det här både forskningsmässigt men också i kliniskt bruk. Och vad kan det här betyda för framtiden om du ser 10 år fram kanske, någon slags rimlig framtidsvision? Ja, vi hade just en diskussion där en del kan bli arga över att man kan vara så här hopplöst optimistisk hela tiden. Men jag tror att även om man är realist här att det finns väldigt gott fog för att vara optimist. För att utvecklingen har skett så häpnadsväckande snabbt. Och med det också en reduktion i kostnader. Så att om 10 år så ska det vara möjligt att finna i princip alla genetiska förändringar som orsak till sjukdom som beror på en förändring i arvsmassan i alla fall. De vanliga så att säga, ärftliga sjukdomarna som är de vanliga vi ser om neuromuskulära sjukdomar. Och det i sin tur kan också innebära att från att vi nu kanske har någonstans mellan 20-40% av individer med neuromuskulära sjukdomar av genetisk orsak som står utan diagnos till att de skulle kunna få den. Men vill man ha en diagnos, alltså, vill man veta om att man är genetisk bärare av en sån här sjukdom? Min upplevelse är att man vill det. Men det är självklart ett individuellt val hur man vill göra. Sen är det ju, så nu när du säger om man är bärare av sjukdomen, och normalt sett använder vi uttrycket bärare om det är så att man bär på en förändring men inte har sjukdomen. Så det är en sak att man kan vara bärare av anlaget, men om man är bärare och därutöver har symptom, ja, då finns det ännu mer som talar för att man verkligen vill veta vad det är för att lättare kunna hitta en behandling. Men även om man är bärare och inte har symptom så är det ju många föräldrar till exempel med barn som har en muskelsjukdom som då är intresserade också för framtida familjeplanering om de vill ha det eller inte. Men det är som sagt det är individuella val hur man ställer sig till det. Men om man säger så här, om man nu visste att man var bärare eller hade anlaget så att säga och kanske också skulle utveckla sjukdomen. I framtiden kan man sätta in liksom behandlingar då i förebyggande för att kanske plocka bort den här felkodningen så att säga, så att man inte får den neuromuskulära sjukdomen. Ja, när det gäller behandling som är inriktad på den genetiska orsaken så hade vi uppe här nu idag några exempel på genmodifierande behandling. Och den typen av behandling, om man väl får klart för sig att den är effektiv, då kommer den säkert vara indicerad att starta så tidigt som möjligt, alltså innan symptomen har startat. Och det här har också lett till att man mer och mer nu börjar resonera om återigen om det finns skäl att screena vid nyfödelsperioden för till exempel Duchennes muskeldystrofi där den här genmodifierande behandlingen har nått längst. Det gör man hittills inte och ett vad ska man säga, ett kriterium för att man ska screena för sjukdom det är ju just att man ska kunna ha någon glädje av det, man ska kunna sätta in någonting. Annars är det ingen vits med att bara veta för vetskapens skull. Men här kan man då komma i en situation där man skulle kunna sätta in en mer effektiv behandling om några år. Så att det är möjligt vi är nära men inte riktigt där än. Men det skulle kunna vara framtiden.